Ja, velkommen og toppmøtler til HM-undandistemøtlen Førjar og Malta. Det et nærum fullsett stadion. Føringar öllum landnum er langur fyrir að mjúkja þessar röddum að trustlófshotnunum. Og vi vita jo at þeir eru et nøtt áskorafella som stóðan som ætti tölti með áhverjum. Så þeir eru borgar fyrir góðum stemning í dag. Þeir eru góðum stemning í dag. Þeir eru góðum stemning í dag. Þeir eru góðum stemning í dag. Þeir vendur føringar heimattur við ennum tvei er sikri og trímun stíðun í sjóttunni. Etter en dramatisk annars er það spennandi dyst. Nú er Maltese að þú kom Atlantshá að hefna tapen. Og síðan Malta hann utgjú föring og leglutnum som favorittar. Bæði danska tipstannastan, danske tipparar og ekki minst hann ekki fyrir sko að Malta síðan fyrir. Test til sjósangurinn som hefur innihaldið GV á gútið. Klaksvöldar hotnarkestur við fínasta pussi og við spildum öllum hotnum hefur sett svun dama henda distun og Ólafur Høgnisen Førjar verið roknars favorittar, er þetta rúmlega til það? Það má man segja að þegar við gáðar grónda föringar er favorittar að hann og að við hafa vunni hennir í að Malta. Já og hóast fyrir skal líi spaldi vel að Malta svo eru tvær utskiftingar Ja, det första skallen hon hörde att annars livet vinner Malta och där har här kommer den att en spelare vinner i Malta som är att Sara han fick rätt kors som fick ganska minnas och han tog ju like på när det. Och vi såg att här nummer 3 i Malta Noel Turner han blev inskiftad ner i Malta så vi från början med den. Och här kommer så första skallen livet vinner när vi såg att här är två nya man till dess ner i Malta. Ja, här hänt av Jan Dam vi kommer og vi vet at Jan Dam, som er snill i Kibari, han spiller 18. mæver i dem. Og Uni Arge, han er kommet inn fram i Alovnum. Brøytingar i Lujutstillingsene, og Jan Dam er 18. Og så har man valgt å sette Paul, som oppdekker han som er her nere, og Ole Johansen er flotter av plassen som 18. Mæver, og fram i Mæverina, og Jens Kristian er ferden oppe av Mæverden. Ja, her er altså alle mørskere. Og som Ola nevnte, Paul Tartan som vi ut fra Birjan, som er stående størst. Ja, først har lengt opp i av etterne beina veien. Og et innkast til Malta. Men det er veldig lydsynter at linje hos de hittes nye Malta skulle føle Hvordan støvann er ikke hver nøren og æren, derfor sitter han ikke veldig gongt. Vi kan vente etter til favorittsporene der. Vi gav her grunn. Vi har vunnet vidt spillet med en lige som vi kan spille opp ved og vunnet her nere. Og hertil så kommer vi, så spiller det hjemme veldig det. Til hele fire at vi er favoritter. Og just etter her grunn så har Allan Simonsen rent der slik hatt vattnet blød og sagt at nå skulle det ikke slippe på meg. Ja, og så er det Jens Kristian.
Han tar shoulder, Jens Christian Hansen. Han finner Uni Arge. Men han vært av rangstater. Høyre flatje oppe. Han en fralug, elvering fra Jens Christian, som kastet skulle lige en lydesyndre arren. Og vi kan nevne at det her, som vi sa å ta i nere Malta, ta Todi skåret i Sigersmalli, at Uni Arge, som annars en rettelig målsøkjen, mye her i Vibartnum, han tog reisning til at han ikke har vært noe leida bortsett fra, så han skapar i rom, og det gjort i her som fører, og han gjør det nere i Malta. Ja, og Jens Christian Hansen altså en mer offensiv rolle enn vi tar å se han der sysselte landslisten her. Så kommer till Össer Hansen. Börjar finna Uni Arge efter Uni Arge nu i högre sujo. För att Uni Arge har Todi Jónsson, oj! Ett farligt allo från förringen här. Efter få minuter, alltså allos Per och Todi funnit på en annan här. Ja, Todi fick skåda bulten, men inte nära sälja Faroan. Nej, men det är rätt omrövande. Jag vet att Ergin ändå och få slått av så att motståndet inte förstår av bulten. Tar vi bara ner i flera fyrta första kast här att vi missar dem. Ja, och så att free spark här. Ja, vi missar flera bulten och det här skulle helst inte göra och helt lyda till väl, må vi säga. Ett frysparkat för Faroeska Brostein. Jag hade att det här var Adjus. Det var en färdlig allibare som allt det här som blev fälter. Gilbert Adjus, min nummer 6. Och vi ska sådär täcka till frysparkat. Här ständer nummer 20, Josef Brinkat vid Böltenom. Medan Richard och Hanlon ur Urlandrönna dirigerar Faroeska Muren på plats. Han skjuter på en leis, og Jens Martin tar fingeren av bøtten med misseren, og Ole Johansson får råd av bøster. Og det her er kanskje Sinter. Og vant av Jens Martin skulle misse han av bøtten her, men så ikke så ferdig ut. Men ender altså inn i måten. Jeg nevnte Bløen, og jeg nevnte Kjønvart for kveld, at Føringer ikke er altså trøste av dem om Uri og Asgården, og for Bløen og offensiv i Disney. Ja, Asgården har öliga stora förväntningar till det och till klart att de avskar spelarna här och det kan göra att de blir överhåvar. Men jag håller det att det som jag ser här till vi ska rättliga koncentrera och närlagt på akkurat. Nyrja Malta mister ju flera vandamikla backar i pistan nu och det här är med en annan förväntningar som alla marskör. Och det är klart att vi inte ska komma med här till att komma ut för det samma. Ja, nummer 8 Karabot tar inkastet, röna finna nummer 11 och Sultana tar ett nästa men nytt inkast där synd långt fram i det första hållet. Och Sultana som fick bollen där tar att han ska skora i målen i Malta. Här kommer alla mörskar i mitten. Finner Össer Hansen i mittsöje. Jule Jónsson vill lösa. Men Maltese får bråd i hässa runtna. Nummer 20 här är Josef Brinkat, men Jens Christian kommer i middelen. Att Jens Christian finner Todi. Väldigt Todi. Han finner... Och finner Uni. Oj! Uni Arge skårar! 1-0 till följer! Uni Arge har sett bulten ner det. Att han har 6-0 till Färner tar väl att du alldeles Uni och Todi. Ett fantastiskt flott mål. Jag ser en väl lagt avlopp som Jens Christian lägger sig igång. Så jag tar till finner Ona och här ett att göra. Han hamrar han upp och ner till Hatsche. Oni Arke. Ett fantastiskt gott mål. Vi söker inte uppspelet från Jens Christian, men Jens Christian tar han nio rätt att den vinstra vänster och Tote gör ett som känner Rickon. Och så är det Maltese och Atter, men här kommer Jan Damm i mittlen. En frålig början till föregången. Jan Damm lägger fram i världen, finner Henning Janskör. Och Henning grönar sig till Kjolver, här kommer nummer 8 till Malta Salib i mittlen. Och här är Vajtra för offside.